Hallå, hallå, The Jinx, och välkomna till en liten PvP eller custom server. Det var ett tag sedan nu. Kolla där, Doc. Wow! Doc dök upp. Vi är inne här och kör lite custom PvP. Och fan, Doc dök upp bakom mig. Den lilla busen. Vi drar in och kör lite Gold Rush. Ska vi se. Och där är Zuma med. Det är Zuma. Coolt. Och där är han ju dock. Kolla här. Ska vi dra in där då? Vad fan kom jag hit för? Vill jag inte. Ja, men vi kör in lite Gold Rush i och med att de var där. Gold Rush går ut på att man... kör lite. Man ska ta och döda varandra och sen så ska man nu ska vi se. Kom in här. Oh, kolla, vi spelar med Dockrom. Och ska vi se, samma lag som Zuma. Där har vi han. Och då kör vi så här att man... Det går ut på att man ska döda varandra. Jag vet inte om det är försen till 25 eller någonting. Det är Zizuma som har gjort kartan. Ska se vilken var jag. Jag var lila här. Så här tar man ju då XP. XP kan man då få om man kör eller köper lite sånt där. Och här borta då har vi, ska vi se. Och så dödar man. Och varje kill tror jag är... Dö. Och vi ser, då har vi 10 såna här. Då kan vi köpa en liten enchantment där för 5. Och då springer vi lite fortare. Men inte det vi ska göra, utan det är... Det handlar vi... Döda din... står jag slår med pilbågen. Jag är ju så dum. Vi springer lite fortare. Där. Hur går det här nu då? Verkar som Zizuma och Doc hoppade ur. Med lite fegisar. Men vi ska se här. Där har vi en gul. Där har vi en gul. Där har vi en gul. Och här nere då kan man få... Du. Så där är jag. Och här kan man då... få ännu mer XP. Tror jag. Man kan även få guld och sånt. Och då tror jag att man får... mer XP. Jag är inte säker. Don't hit me. Don't hit me. Här ska vi se. Lite XP. Det är fler än dem. Det är lite... Lite. Varför här får vi inga poäng för? Ah, man ska nog... Ska man inte ha guld? Där har vi gold nugget. Vad kan man göra med guld nugget då? Ah, där dog vi. Då ska vi se. Was slain by a... Dog jag av den? Aj! Vem var det? Vem var det som sköt? Vem var det som sköt? Kolla, de hamnar ner där. Mm. Fan, vad coolt att Doc hoppade in precis bakom mig. Ja. Det är once in a lifetime that happens liksom. Men är det deras server liksom, så
så kan risken vara ganska stor att de hoppar in här liksom. Så ska vi se, 28 Purple Team har... Ah! Aj! Fäsen! Ska vi ha en liten sån här teleportation då kanske? Nej. Ja, jag hade den redan kanske. Ja, ja. Kan man teleportera på de här då? Om man har den. Ingen aning. Kainano. Den här har vi en. Där har vi en. Han ska dö. Purple, 2 stycken. Aj! Nej, det här går ingen bra. Det går ingen bra, va? Ska vi se. Så, purple. Ta dig där. Ah, flytta inte på dig. Watch out by Jinx. Oh yeah. Nej, där dog den tiden. Frågan är som vann. Där. Vi sticker ner till Gold Rush igen. Den är rätt kul. Om det blir lite action i den, som sagt. Nu var det ju vissa fegisar som hoppade ur. Jag syftar inte på Zizuma och Doc. Ja, vad ska vi ta nu då? Aine meine dopidu, bipidapidupidu. Skulle kunna ta en. Alla är ju in-game. Ingen som väntar offline. In-game. Ska vi bara hoppa in på dem då? Så vi ser vad det kommer. Vilken lag blå. Sticker vi. Står det här. Handbook manual. Vi vill läsa den och se vad som står då. Created by Izuma, Gojo have the 2 team trying to collect gold as fast as they can. In the middle of the map, zombie pigmen will spawn, kill them to get XP and their gold. Used XP to buy stuff in. Shop, blam. Perfekt, vi ska ju ha guld då helt enkelt. Så då kommer vi in här och vi tar han med pilbågen. Där! Vad du! Nåla fäsiken! Ja. Nej. Vad slåss de med egentligen? Vad har vi här då? Vi har ju ingen. Vi har ingen sån alls. XP. Ja, där har vi dem ja. Så, sweet, nu vet jag. Har vi guld. Här ska vi se. Fäsigen, har de silversvärd eller någonting? Jag är bara trä. Det är träligt då. Sådärligt. Vad fan, du har ju ett sånt svärd. Hur får man det? 20 XP. Stone sword. Bow power 2, 30. Ah, kolla här, jag har bara sett dem här. Då samlar vi lite XP. Ska vi nog kunna få dem att dö. Par har vi dödat i alla fall. Där har vi XP. Bajs. Men du, vad var priset på den? Det svärdet då? 20. Nej. Så. Redan en chansat med Unbreaking och Sharpness 1. Den här är ju lite bättre.
lite bättre än den andra vi hade. Och du har ju... Och de får ju mitt svärd med ju! Jag är ju sån... Vad fan har hänt med micken här? Micken är helt bäng. Så. Där kör vi. Men vad fasiken! Det här är ju skitkul! Action packad bana. Ja men herregud! Det här känns... Jag drar ner micken lite, puffskyddet. Så, då ser jag. Nej! Nej! 6-0. Är det så att... Ja, jag är blå. Jag tror jag är gul. Fan. Ni står här och vaktar XP'n. Ser jag. Men sluta nu! Nej! Sluta! Fasiken. Nej, vad hände där? Är det slut eller? Ja, det verkar så. För jag kunde flyga. Bam. Bippidibibim. Här tar det lite tid. Jag tar mig lite dricka. Det verkar som den har hängt. Nej, timed out. Connection lost. Då kör vi in där igen. Sådär. Då ska vi se. Kan vi dra in här? Där, Gold Rush. Sisuma. Kolla, de kan flyga ju. Vad tar man vägen nu då? Nu kommer Doc här. Så, ska vi se. Ja, vi kör en gång till. Ingen XP har vi. Vi kör på. Nu ska vi se om vi kan vinna denna då. För jag var lila. Lila är perfekt. Kommer om. Kommer om. Då är vi bort den här sidan. Ta XP'n här. Ska vi se. Där kommer det en lila. Så 22, 23. Vad ska vi se? Här har vi lite mer XP. Ta inte all XP för fasiken. Nu kommer han. Nej. Nu kommer den. Så upp där. Vi sticker upp här uppe. Sådär, gör vi. Han sticker efter. Han sticker efter. Och där kommer två stycken! Nej! Sluta! Nej, men ska... Nej, står ni den eller? Jag kastar ut pilbågen. Bajskorv. Sådär, då ska vi se. Jag har ingen pilbåge och... Nu sticker vi ner och... Nej! Du! Oh yeah, jag tog han. Då ska vi se, då ska vi ner och... Åh, jag är på fel sida ju. Så! Vad fan ska man göra med de här sen då? Ska man lägga dem någonstans?
Yellow team. Sådär, vi har en. Men... Nej, vänta nu. Ska man ta sig tillbaka till sin bas kanske och lägga den? Så då är det ju faktiskt här uppe och då sticker vi bort. Så nej! Och de var lila. Vad tur. Här då. Så då sticker vi upp här. Jag ska se om vi kan stoppa in den här inne. Ah, yeah! Vi fick en guld! Vi fick en guld! Oh yeah! Och vi har massor med ingot så de kan vi crafta till. Det är en liten guldbit. Kom igen då. Åh, jag har inget liv knappt. Tack knappt åt liv alls här. Kan man regenna på något sätt? Ge mig en nugget till då. En nugget vill jag ha. Ge mig en nugget. Jag har 10. Så, då sticker vi upp här uppe. Ta en guldbit till. Där, in där. Nej! Han tog mig! Tog han mitt guld med? Den fasikens äckelbollen. Det är skitkul. Hej, ska inte döda dig. 36 har jag ju. De stod där och väntade på mig, de små äsen. Nej, slå mig inte. Nej. Aj. Ner, det finns guld där nere för fan. Guld. Ta guld. Ah, kom han där. Är det försten till någonting? Du. Så, då kör vi här. Nuggets. Ge mig nuggets. Ge mig guld eller nuggets. Fasiken! Vad står det? 3-1. Till de gula. Ja, då ska vi se. Vad ska vi ha? Nu tar en sån och sen tar vi på oss den. Så. Nähä, kan man inte göra så? Ah, jag hade ju en på mig. Så, då kör vi. Nu jädrans. Bom, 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 bom. Nej! Ja, vi kör klart den här rundan här så... Nej, men sluta! Sluta, jag vill inte bli skjuten! Nej, men för fasiken! Jag har ju ingen chans! Nej, aj! Nej, sluta nu! Sluta nu! Ja, jag är från Småland! Nej! Fasiken! Och jag springer rakt mot dem. Åh, nu dödar vi dig. Där. Skjuter som en kratta. Så ska vi ner och hämta lite 6-4 står det. Frågan är hur mycket man kör till. Jag vet inte, 7 kanske. 10. Nej! Aj! Nej! Dö! Dö! Nej, fan! Nej! Sluta nu! Åh! Står de här nere nu eller? Nej, gör de inte. Bra! Hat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 
Upp och lämna den, upp och lämna den, upp och lämna den fort. Upp och lämna den. För fan. Aj. Hail, hail, hail. Kom igen. Nej, men dog jag där eller? Blir jag dödad av Washlane? Ah, men vad är ons pigmen? Jag blir död. Au! Kom igen. Vi får en liten guld här då. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Där. Aj! Gold nuggets har vi. Fyra. Bra, fyra, kom igen då. Sex stycken. Nej! Ta de här gulderna in nu för fan innan vi förlorar helt. Nej. Vad ska vi ha? Poison random. Nu ska vi se. Has poisoned. Perfekt. Du. Det här är skitkul. Har ni inte spelat detta? Jag lägger IP-numret eller adressen till servern i kommentarerna. Hoppa in och spela Gold Rush. Det är sjukt kul. Dusch. Så där. Kom igen då. Du då. Jaha, det var slut där. Ja, jag får tacka för mig för det här lite lilla extra avsnittet. Hoppas ni har det bra, så ses vi i nästa avsnitt. Ha det bra. Hej då!